Inte efter dem. Kul att vara här. Vilken skönt gäng. Det är en härlig typ av samling. Jag förstår att ni har haft ett abstinens när ni inte har kunnat se på så lång tid. Det blir ju så när man inte möts. Jag vet inte hur många gånger man sitter bara framför en skärm och möts. Det finns ju något annat än själva mötet. Liksom. Det har varit ett väldigt speciellt år för oss, eller tid för oss som håller på med idrott också. Vi har ju spelat och bedrivit all elitverksamhet under pandemin. Jag vet inte om jag har gjort kanske 250-300 tester i näsan det här senaste två året. Och också själv drabbats av att vi var ett helt lag som fick corona när vi var i Ukraina och spelade. Och allt vad det innebär. Jag tänkte kort presentera mig själv lite och min bakgrund fram till det jag jobbar med idag. Jag heter Thomas Axnér. Uppväxt här omkring i Lund och utkanterna. Och spelade själv handboll i både H43 och Lugi. Och sen spelade jag i Tyskland i många år, i Bundesliga, 8 år. Och kom hem och spelade ytterligare 5 säsonger i H43 i högsta serien här i Lund i Sverige. Och slutade min aktiva karriär när jag var 41 år gammal. Så jag höll på väldigt länge. Började lite senare än vad man kanske gör idag. Men hade en lång karriär och sen så blev jag handbollstränare. Jag utbildade gymnasielärare i religion och historia. Men har bara hunnit med att jobba en termin så har handbollen tagit över. Men jag började träna Lugis herrar och gjorde det i 10 år. Och så fick jag ett anbud om att träna svenska damlandslaget i handboll. Då har jag aldrig tränat ett damlag tidigare. Jag har själv döttrar som spelar handboll, så att jag har tränat flicklag lite grann. Så. Men det var, för mig var det liksom otroligt kort. Jag bestämde mig för 2 sekunder när jag fick anbudet. Dels för att det är att få vara förbundskapten och få uppleva större internationella mästerskap. Det är ju något otroligt häftigt. Och dels för att jag känner att jag hade en tanke på att försöka flytta fram svenska damlandslaget ett tack till. Det har ju varit ganska framgångsrikt de sista 10 åren. Sverige är någonstans plats 69 i världen i handboll. Och det är ju mest då i Europa som handbollen spelas på damsidan. Kanske något lag, Brasilien är bra och något asiatiskt lag. Men för min del så skulle jag gärna säga att vi permanent blir ett topp 4-lag i världen. Och det finns förutsättningar för det också. Så när jag tog över jobbet som förbundskapten så gjorde jag ju någon slags omvärldsanalys. Samlade in väldigt mycket testvärden från andra länder, från de världsledande nationerna och Norge framförallt som kanske är världens bästa handbollsnation på damsidan. Och såg ganska snabbt att de ligger på en annan nivå fysiskt än vad de andra länderna gör. Testvärden på alltså en fysprofil som man gör, då mäter man 10 olika saker, allt från kondition till snabbhet, spänst, styrka, alla olympiska lyft, alltså gymlyft så att säga. Och den omvärldsanalysen, egentligen är vi inte sämre på att spela handboll än vad de här länderna är, men tar man det i ett perspektiv där vi har en turnering på 2 veckor till exempel som vi hade nu i OS eller EM, så har man ju match varannan dag och spelar med väldigt kort återhämtning mellan matcherna. Och analysen är egentligen att det går inte att slå Norge andra veckan, därför att de har så mycket högre, framförallt då aerob status, liksom lungkapacitet, uthållighet, så att de återhämtar sig mycket, mycket snabbare. Och ju längre en turnering går, ju mer utslagsgivande blir det då. Inte att vi inte orkar spela matchen, men att vi orkar inte belastas på samma sätt. Det är ganska intressant om man tar just på det här med återhämtning. Det är ju så vi har försökt sälja in det här tjejerna. De måste träna på ett annat sätt och träna mer för att kunna återhämta sig. Och det genererar sina kroppar liksom mellan matcher. Om man har tränat ett tufft pass en kväll till exempel. Och inte skulle, alltså, och går hem, äter, lägger sig i soffan och tittar på TV och sen går och lägger sig. Så
har det kanske 8-9 timmars sömn i bästa fall. De flesta har det kanske mellan 7-8 timmars sömn. Då behöver kroppen 5 timmar av de här sömnen bara att ta bort slaggprodukter i kroppen. Om man då skulle till exempel efter ett hårt träningspass bara cykla eller jogga 25 minuter så har man tagit bort 4 timmar. Du får 4 timmar mer kvalitativ sömn bara av de här 20 minuternas löpning. Så kroppen liksom kanske behöver 1 eller 2 timmar för att regenerera sig och sen kvalitativ sömn. Så det är liksom, det är så mycket kopplat till det. Men när vi gjorde den analysen så när jag startade mitt jobb, det var i maj 2020. Då samlade vi spelare mitt under pandemin då, de som kunde komma. Vi har ju många spelare utomlands, men vi fick med både proffs och de bästa i Sverige. Sen så gjorde vi ett fysläge på Bosön, SOKs ställe på Lidingö. Och så testade tjejerna. Och hade massa föreläsning och föredrag om och teknikträning i gym och sådär. Och det är någonting som sedan har levt kvar också under hela andra tiden som jag har jobbat. Att vi söker spelare och vi söker förbättring. Och på ett år har vi nog höjt den fysiska statusen med ungefär 10-15% på alla som har varit uttagna i landet. Kopplat till hur de testerna såg ut för ett år sedan. Att vi också har tagit ut spelare som vi bedömer fysiskt är starkare, kanske inte bättre handbollsspelare, för att liksom börja närma oss det här och också få liksom en kultur i landslaget att det är viktigt med träning, att det är viktigt med förbättring. När jag tog över jobbet så fanns det inga testvärden på 4 år gjorda till exempel i landslagsverksamheten. Och nu har vi gjort 5 stora alltså fystest tillfällen med landslaget sen jag tog över. Och just det här med att bygga en kultur, det är ju liksom det som jag tror är nyckeln i väldigt många organisationer. Det fanns en kultur att man spelade, men att man kunde gå till sjukgymnasten, inte vara med på träningar, hoppa över pass och en jargong som var, som jag upplevde, inte högpresterande. Det var ganska svårt för unga tjejer att komma in i landslaget. De äldre spelarna var väldigt dominanta, och det är också något som vi har jobbat väldigt mycket med, att skapa en kultur som är inkluderande, där äldre spelare fungerar som mentorer för yngre spelare. Att vi någonstans har försökt slipa bort lite den här jargongen och träningskulturen och träningsmiljön. Mitt första mästerskap med damlandslaget, det var ju EM som gick i Danmark december 2020. Och där slutade vi på en 10:e plats. Och det var egentligen ganska många små marginaler från att kanske bli 5-6 i det mästerskapet. Vi missade ett par straffar, 2 matcher som gjorde att vi faktiskt inte kom högre upp i den turneringen. Men det var också ganska skönt på ett sätt, för det blev också en bekräftelse på att vad vi måste förändra och vad vi måste förbättra för att nå upp till den absoluta världstoppen. Sen så kvalificerades vi hade ett OS-kval i Sevilla som vi lyckades då vinna och ta oss till OS. Så OS är en turnering som är var fjärde år, och det är ju liksom det som har högst status inom all idrott egentligen, att få vara med på ett OS. Och det är bara 8 europeiska lag som är med i ett OS, 12 lag, och de andra kommer från andra världsdelar. Så det är svårt att ta sig dit, och vi hamnade i en extremt svår grupp där vi hade då sedermera både guldmedaljör och silvermedaljör i vår grupp i Frankrike, Ryssland och dessutom då Ungern, Spanien och Brasilien. Så vi hade inget lag som var sådär. På andra sidan låg Angola och Japan till exempel, som är, man kan säga, mer B-nationer. Och vi visste att om vi inte skulle komma minst 3 i vår grupp, så skulle vi få möta Norge, som då är bäst i världen, i en kvartsfinal. Men vi hade ju ett OS nu som där vi faktiskt lyckades vinna den här gruppen, som var väldigt, väldigt positiv. Vi slog Ryssland, kanske den bästa landskampen som svenska damlandslaget någonsin har spelat, när vi vann 12 mål mot dem i gruppspelet. Och sen spelade vi oavgjort mot Frankrike och kunde vinna de andra matcherna. Och så fick vi en kvartsfinal mot Korea, som vi också vann. Och sen hade vi en semifinal då mot Frankrike.
Precis, inför den semifinalen, innan vi skulle åka, så kommer vår press talesman då, som vi har med oss, och säger att här är ett samtal som vi måste ta. Nej, jag har inte tid med det, vi ska ju åka här, vi ska ta det här samtalet. Och då var det Stefan Löfven som ringde. Och det var väldigt kul, och han satt, det var inte så att han skulle plocka några politiska poäng eller någonting, utan han var lite skillnad, de var på sommarstället. Och de har sett alla matcher, de har gått ut på morgonen, vi spelade japansk tid, de var ju 5 på morgonen och mitt i natten så att säga, men han ville bara önska lycka till och frågade vad nycklarna var, och jag blev sådär, ja men det är nog att vi är väldigt bra på underordna oss som taktik, vi är väldigt bra på att bygga lag och vi är lagspelare, så det lät ju väldigt socialdemokratiskt. Han var ju väldigt nöjd med det svaret. Visst är vi bra på det, visst är vi bra, men det är ju bra på sig. Så det var ett roligt samtal och kul att få. Och sen hade vi den här semifinalen mot Frankrike som då bara förlorade ett slut om ett mål. Så lär vi vara allt vänner att spela en final i OS. Men min målsättning med det här landslaget har ju hela tiden varit dels här och nu, var vi är nu någonstans och hur vi ska prestera nästa landskamp. Men också mitt slutmål är 2024 i Paris. Där jag tänker att jag hoppas att bli permanent i ett lag som alltid spelar semifinal och inte att vara tredje och fjärde år lyckas ta oss dit på slut, utan att vi ska etablera oss i världsdoppen. Alltså, det är ju det som jag har som ett långsiktiga mål och någonstans vill lämna ifrån mig om jag inte stannar kvar då över 28. Så jag jobbar i en OS-cykel och tänkte att där skulle vara 2024. Och det tycker jag att det finns goda förutsättningar var också. Sen är ju ett OS alltid speciellt, man får extremt mycket mer tid med spelarna. Nu hade vi en samling precis, kommit hem från Turkiet. Där vi hade EM-kval, en match för Sverige och en match för Turkiet, och då kom ju spelarna en måndag och spelat en söndag och är ganska slitna och ska snabbt ställa om i huvudet och komma in i landslagets spel igen. Men fram till OS då hade vi nästan, alltså totalt sett, vi var samlade i 45-50 dagar. Där vi verkligen fick den tid och möjlighet och de resurserna som man bara får under OS. Så det var ju säkert väldigt, väldigt värdefullt för oss att få den tiden. Och nu har vi också mycket lovade ett större stöd för att det gick så bra för oss av SOK. Så vi kan på sommarna fram till 24 också samla och köra tester med spelare och sådär. Så i korta ordadrag, det är det jag jobbar med. Min dagliga verksamhet, jag är ju hälsanställd av handbollsspelare. Och som idag till exempel så, jag kommer härifrån, jag ska på tandläkaren också, det är det roligaste. Men efter det så har jag väl 3-4 matcher som ligger ute på söndag som spelades igår ute i Europa. En fransk och 2 danska. En svenska spelare som jag då kikade igenom och kollade på. Och sen så, som min fru alltid säger, det går ju alltid någon handbollsmatch. Men jag försöker se den på dagtid, inte på kvällstid. Det blir bara handboll hela tiden. Men, och sen nästa vecka till exempel, då reser vi runt i Danmark. Jag och den fysiska tränaren och träffar svenska spelare och deras klubbar. Vi stannar i klubblagen där vi försöker implementera vårt sätt att träna där. Och sen ska vi en tur till Frankrike och Tyskland i början av november. Så vardagen är väldigt mycket resande och väldigt mycket analys och tittande på spelarna. Har du märkt någon skillnad på knäskadefrekvensen sen du började fiskarna med? Ja, alltså det finns ju jättemycket forskning på just handbollstjejer och fotbollstjejer, att det är betydligt fler korsband. Och det är väl genetiskt någonting som de kom fram till, att bäckenet ser lite annorlunda ut på kvinnor, vilket gör att man får en annan benställning. Och framförallt då, det forskas ju väldigt mycket kring menstruation också, att det händer någonting i kroppen med bäckenet där som också kan göra att man är mer i riskzonen. Man är ju mer ledlax. Alltså, ja. Man är ju, alltså en handbolls- och fotbollstjej ska inte stretcha sina benmuskler. För de ska hålla en viss stramhet för att de är tillräckligt rörliga om man jämför med killar så att säga. Exakt. För att de ska inte bli rörligare. Nej. Men jag tror också att en del av det handlar också om
om benmuskulatur. Mm. De har just musklerna upp på framsidan av låret, men har liksom mer. Mm. Men har du märkt någon skillnad i landslag eller bland de elitspelarna? Ja, det har vi gjort. Vi har ju haft ett. När jag tog över min första vecka, då hade vi 3 korsbandsskador den veckan. Som lite sina klubbar och skadade sig. Och sen dess, nu hade vi en tjej som drog korsbandet i somras. Så det är ju jäkla gissel. Men jag tror att mycket av det handlar om att man kan förebygga väldigt mycket. Sen är det ju ett genetiskt lotteri också. I mångt och mycket om man har anlag för korsbandsskador i familjen. Och sen tror jag att tjejerna hellre idag, eller barn och ungdomar överlag, inte tränar så mångsidigt som man kanske gjorde förr heller. Utan det är 14-åriga tjejer som specialiserar sig, och killar också för den delen. Och ganska mer monotomt, liksom. Den här fria leken har försvunnit nästan helt och hållet. Det finns ju också nu, apropå kondition då, som jag tror har väldigt mycket med stillasittande att göra och att man spacerar sig tidigt, att vi har tappat ungefär 15% folkhälsomässigt i kondition bland ungdomar på de här löptesterna. Att varje år att det går ner. Och vi ser ju också nu, vi hade ett landslag som, ett ungdomslandslag, då är det 0-4 vi pratar om. De som verkligen då gick ut 9 och började gymnasiet, som verkligen hade då hemundervisning. Och där har vi liksom jättetapp i både killar och tjejer. Det är det kanske det mest. Jag tror att det kommer bli ett jätteproblem för oss liksom, att rätta till. Jag kan bara se på de som är födda 02 till 04 att det är en enorm skillnad på hur de mår. Liksom. Generellt sett. De som har suttit inlåsta har bara varit i den digitala världen. Liksom. Och också oss. Ja. Jag nämnde EM-OS. Har vi något VM också? Vi har ett VM. Det har vi. I december i Spanien. Då ska vi spela vårt gruppspel i Torrevieja. Det är bara en massa svenskar. Så det blir säkert bra stöd. Så det är nästa grej. Och efter det kommer det ett EM. Sen har vi ett VM hemma i Sverige. 2023. Som vi ska... Ja. Jo, du, när jag sitter och tittar på handboll och någon är fri på linjen och skjuter och missar, så säger jag alltid till mig själv, varför studsar han inte i golvet, för då hade den gått in. Finns någon statistik som säger att studsa i golvet är effektivare än ett rakt skott? Ja, det gör det. Men det är, om man ska studsa i golvet så måste man möta en målvakt som lyfter från golvet. Ja. Så att det beror lite på om målvakten är en hoppande målvakt eller om målvakten är en stående målvakt. Men hoppande målvakt är ju ganska bra som sagt. Men alltså vi jobbar ju jättemycket med analys. Vi har ju jag har en halvtidsanställd analytiker som bara sitter och klipper motståndaren. När vi mötte Frankrike så hade vi 6000 klipp på hur Frankrike spelar. Och vi trattade ner det till ungefär 60 klipp som vi visar för tjejerna. Det är ju ingenting som lämnas åt slumpen. På andra sidan så upplever jag när man studsar i golvet och missar, så säger jag att varför sköt du inte ett rakt skott? Det kan det vara. Min erfarenhet som just handbollskan lagt är att jag var antingen i sol eller också var jag skit. Och det berodde på den stämningen i laget. Vi hade nämligen en dominant högernia som var en sån där som blev skitförbannad alltid. Och när hon var skitförbannad var jag ett sol. När det var en bra stämning i laget så tog jag allt. Ja. Alltså det var, jag är så fascinerad över vilken skillnad i klass jag hade på mig själv. Ja. Jo, men det är ju det som är den stora utmaningen som ledare. Jag har ju jobbat 10 år i Lugio som är en stor ungdomsförening där vi kommer väldigt mycket talang fram. Och slussat ut säkert en 10-15 spelare som Kim Ekdahl, Lurea, Jönsson, Simon Jeppsson och flera då ut i världen. Jag märkte ganska snabbt att jag var jättebra på att nå fram till de som var ganska lik mig. Men just att nå fram till personer som inte hade samma drivkrafter som jag, inte samma stresslösare och inte samma motivation eller de nådde jag inte fram till. Så jag har ju liksom gått en resa i mig själv. Hur når jag fram till en spelare som inte är lik mig? Som inte drivs av samma sak som jag. Hur pratar jag med honom eller henne? Och når fram till henne. Och det är ju en jätteintressant. Att det finns ju de som blir jättebra av att någon är förbannad. Oj, nu är hon förbannad igen, nu är hon på gång. Då blir jag också på gång, eller så blir det tvärtom. Det är ju den balansen.
Och vi har ju också en idrottsbyrå som jobbar med vårt lag. Vi känner ju alla till Bengan Boys. Ja. Frågan är så här, vilken roll Bengan hade det här kontra Boysen. Det vill säga, det var ju ett antal spelare som vi pratar om som legendarer så här, i svensk landslagshandboll. Jag menar, det är åtminstone 6, 7, 8 stycken som vi fortfarande kan använda. Men vilka förutsättningar har du egentligen att kunna, jag menar, i det här sammanhanget skaffa Thomas flickor eller vad du ska? Alltså. Men du har ju på något vis lyft som du säger då. Jag menar, det är ju ett sätt så småningom som känner på att Bengans Borg blev ju nästan ett självspelande piano. Där Bengan spelade en väldigt sekundär roll i alla sådana här time-out och liknande. Tog med att lyssna på när de andra snackade. Ja, men just Bengan Boys, så tror jag Bengan framförallt var en extremt bra ledare. Och jag tror att han var väldigt bra på att involvera folk i den processen. Och så tänkte jag ju mångt och mycket också. Men har vi en diskussion om hur vi ska spela handboll och jag har tre time-out att ta på en match. Mm. Jag kan inte ta dem av varenda anfall och tala om vad de ska göra, utan det är de som driver en process ut efter en idé som vi har, en känsla hur vi vill spela. Då måste de få vara involverade i den processen och fatta beslut ut efter det. Och det tror jag Bengt Johansson fattade, att han hade väldigt många intelligenta spelare i laget och lät dem driva och styra och vara delaktiga i taktik och liksom, i matcherna. Deras känsla var viktig för honom. Så tror jag han var extremt bra att tala om från när det var färdigt diskuterat och vilken väg man ska välja. Och det tycker jag att alla ledare bör ha. Jag är väldigt inkännande och inlyssnande och beslutar mig och bestämmer för mig när det är färdigt diskuterat och vilken väg vi ska ta. Och sen kan det vara din idé eller min idé. Det spelar ingen roll, där har jag noll prestige. Men att sen bara fattar ett beslut och säger stopp, nu kör vi på det. Din idé är bra, den tar vi. Och det tror jag han var extremt bra. Och lät dem tro att de styrelse eller annars, men slutändan svar är ju inte så. Ja, en sista. Jag trodde du sa att norskorna hade bättre lungkapacitet. Är det enbart ett resultat av träning eller finns det andra förklaringar? Ja, men alltså, man mäter det heter VO2-maxvärde. Det kan man ta fram genom att cykla med mask eller springa med mask. Så får man ju exakt hur mycket syre hjärtat. Mycket syre så att blod hjärtat kan transportera ut de här kapillärerna som främst sitter i ben. Och så får man ett värde och de extremaste fallen det är ju typ Gunne Svan som hade något VO2-maxvärde på 90, vilket är inte sant. En normal människa som inte idrottar men motionerar ligger någonstans mellan 35 för en tjej och 40 för en kille. Vi låg på 50 i ett snitt i landslaget. Nu tror jag att vi ligger på 55 medan Norge ligger på 60. Mm. Och det är en markant skillnad ni på också. Anders, titta på det. Dameliten har ju gått framåt i flera sporter, det är fotboll och så nu handboll och nu även volleyboll. Och det är nästan så att de kommer först i sportstigen. Dameliten, det är ju hälsotecken. Kan du förklara, är det en tillfällighet eller kan du se något, är det en trend som du har förväntat dig? Nej, ja, dels. Jag ska inte säga att det inte, just i år till exempel efter OS nu så var det första gången det finns fler tjejer som spelar handboll än killar. Så har det aldrig varit tidigare. Och det ser ju vi som väldigt positivt och det är såklart att de här framgångarna föder framgångar. Men att vi var ju väldigt nära det fotbollslandslaget nu under OS och var ju på en av pre-campen med dem också. Och jag har ganska bra kontakt med Peter Järlsson som huskar till en där. Vi pratas ju med samma grupper så att säga och problematik kring det. Men jag tror att det ligger lite i ropet och att jag är inte förvånad av att damhandbollen är på väg framåt. Liksom. Såg att det var en fotbollsmatch förra veckan i Hammarby mot AIK tror jag med 18 000 åskådare. Dessutom är det också en rättighet som är billigare att köpa. Som SVT kan ju sända och TV4 kan sända. Det är liksom Champions League i fotboll. Det ska vara miljarder. Men att just lag, idrott, på tjejsidan är ju på stark framme. Ja, det gör det. Alla kan mätta. Vi tackar dig med att vi skänker en liten gåva till Roper Doktors som gör gott i världen. Så du, till din ära så har vi skänkt en liten slant. Så vi tackar.
jag ska åka till det. Ha det gott. Nästa vecka.